Alex, det är inte ditt första år här. Hur är det att vara tillbaka på Sportarts? Nej, det är kul. Alltid kul att vara här. Mycket nya ansikten och sen alla som är här är alltid glada och positiva. Så det är väldigt kul att vara här. Är det viktigt för dig att vara på is med barnen? Ja, jag tycker det är kul. Det ger tillbaka lite. Man kommer ihåg själv när man var liten. Och det kom någon som spelade i NHL eller i SHL eller vad som helst. Det är alltid lite kul. Så ja, man får ge tillbaka lite. Hade du någon specifik förebild när du var yngre eller så? Nej, men jag har alltid gillat Ovechkin. Jag har mött han, men jag har aldrig riktigt snackat med han. Så det var min stora förebild. Varför just Ovechkin? Jag vet att du har väldigt bra skott. Är det lite där du har fått inspiration? Ja, men det är väl lite därför också. Alltså, jag älskar att göra mål. Och han är väl den bästa målgöraren som någonsin har lirat. Så det går väl lite hand i hand där när man har kollat på han hela livet. Och sen får möta han också, är väldigt coolt. Ja. Om vi ska prata lite personligt så. När tror du att du får ditt stora genombrott i NHL? Jag hoppas och tror att det kommer vara i år, så det är mitt högsta mål och det jag försöker göra mig redo för, att verkligen breaka ut i år. Du spelar ett väldigt bra lag i NHL också, hur är det att spela med folk som till exempel Jack Hughes och sådana? Nej, men det är kul, vi har väldigt bra lag så det är samtidigt väldigt svårt att slå sig in, men kan du väl slå dig in så kan du göra väldigt bra saker. Så, vi har jättemånga bra spelare, Jeppe Bratt, Hughes som du sa, Meyer, Hischer, ja, vi har riktigt bra lag så kan man ta plats där så finns det chans att vinna kampen också. Du har ju spelat mycket internationellt även när du var yngre. Men är det någon stor skillnad du märker på att spela i Sverige och utomlands? Ja, men det är klart det är skillnad. Skillnad på SHL och Nordamerika, det är ju smalare rink och allting. Så det blir två helt olika sporter, nästan helt annorlunda. Och sen spela med landslaget är alltid speciellt också. Så nej, det är kul att få blanda lite, men jag trivs där borta just nu. Så vi pratade innan, du har ett väldigt, väldigt bra skott. Hur hårt skjuter du egentligen? Oj, det vet jag faktiskt inte. Jag har inte mätt det på ett tag, men... Nej, skulle jag gärna vilja testa. Kanske får se det på All Stars nästa gång. Ja, det hoppas jag. Tack. Snyggt. Tack så mycket.